Interesting. Så vi läser på. Vi streamar till 18. Jag har beställt hem mat igen. En pizza den här gången. Till klockan 18. Så det är ju är redan fixat. Så vi streamar till dess. Då ska vi se. Vi skulle göra ett Win the Division and Advance to the Postseason. Två Win Postseason, Never Lose and then Win the World Series. Tre Throw a Perfect Game. Fyra hade vi gjort. 5 walk off bunt in 9th inning. 6 complete the 5th challenge. 7 home run with the pitcher. 8 win by mercy rule. 9, 10 har vi redan gjort. Och 11 är bara den där 100 home runs och allt det där. Jävla. Okay, so that may seem overwhelming. It's not. Let's put this in writing instead. So your overall goal of your Washington Nationals season. Oj. Den är på on season, full season. Washington Nationals 52 games. So your overall goal of your Washington Nationals is to make it to the postseason, because that's a trophy. That's a trophy. In addition, once you get to the postseason, you want to make sure that you win each postseason game in the process to winning the World Series. Let's break that down some more. To win the division, you likely need to win around 65-75% of your games. Och det var 52 matcher. 52 matcher. 39 vinster, tycker den. Jag får förlora 13 matcher. Do not quit anytime you're losing. That's silly. This game is long enough as it is. In addition, you will have wasted time on accumulating stats towards your accumulated trophies. Make sure you hover around 50% win rate once you're through a month of the season. Once things start getting a little closer to the end, assess how you're doing on wins losses. You can hit X to view standings when on the calendar page of the season. Så här ska jag alltså kunna. Kunna se statsen då. Och där, standings. Nej, no, inte X. Fyrkant. National League, American League. Finns där, ja. If you're in desperate need of wins, you can start dashboarding out of games where you fear you will lose. This will also be the method that you use once you get into the postseason, as you cannot lose a game in the postseason. So that's what you're largely working on. Since you have to do that anyway, you might as well work on all the other miscellaneous trophies at the same time. Since you're trying to win, you will start getting better at batting. In the process, you'll likely find that you have a good inning or two. There are two miscellaneous trophies here. The first is getting 9 plate appearances in the same inning. Oh, then I fought. The second is winning by mercy rule. Just do your best
to always hit the ball and score. Get up by 10 runs at the end of an inning and the mercy rule will come into effect. Don't forget, you can pinch hit for any of your players if you need it. If needed. If you still need help with either of these trophies after your season is complete, visit the next page of the wardrobe. And being successful at hitting means you will also complete the fifth challenge. Remember how we chose the Washington Nationals? Well, we did that partially because they are a National League team. Now, while the game does have interleague play, using an NL team will mean your pitcher will be in the starting lineup more frequently. When your pitcher comes up to bat, try to hit the home run with him. Remember, to increase your chances of a fly ball, pull back the control stick or down on the D-pad when you swing. This will net you in a trophy. If you fail to get this during the season, visit the next page of the world for a more specific trophy description. Next, you may note that there is a trophy for going 9 innings without getting struck out by the CPU. If I was you, I wouldn't pay this any notice until at least the All-Star break. You will likely get it simply by luck then. If you haven't, and you can afford to lose a game, just simply square up to bunt every time. Make sure you still move your player left and right to make contact with the bunt. The bunt will result in a pop up or ground out, meaning you didn't strike out. Rinse and repeat. Just make sure you don't lose by 10 or more runs and let the mercy rule go into effect before the 9 innings are up. One trophy that is deceptively difficult is Target Locked. Den har jag fått. Bla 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 bla. Ja, den sekunden kan vi helt skippa då. Now on to the walk-off bunt in the 9th inning. Inevitably, you will play a game where you are tied in the 9th inning. When this situation happens, try to perform this trophy. You will need to be the home team as they are the only ones that can have a walk-off In an ideal world, your first batter should reach base. Then you can consider stealing to move them to second and then bunting them to get to third. Or you can just try to hit them over instead. In any case, your goal is to get the runner to third with less than 2 outs. Once this has happened, have your runner steal home. Square and down on D-pad. And bunt with your batter. Make sure you make contact. Hopefully the CPU will throw to first instead of trying to get your runner at home. If you fail to get this in the season, see the next page in the walkthrough. And at all times you want to be thinking about the possibility of a perfect game. I did not get this trophy during the regular season and it's unlikely you will get it as well. However, one can hope. To throw a perfect game, no runner can reach base, regardless of it's an error. Doing this through 9 innings is virtually impossible, therefore you need to win by mercy rule in order to have a chance. You can throw a perfect game in this game having thrown only 1 inning, as long as you won by mercy rule and you didn't allow any base runners. I ultimately did mine in 3 innings, just keep it in the back of your mind as you play. Finally, even if you fail on every one of the above miscellaneous trophies, you can take solace in knowing that you are making progress on your accumulated trophies. You will need 100 home runs, 1000 RBIs and 1000 strikeouts. Do not specifically focus on these numbers as there is an easy way to grind them out at the end if needed. But maximizing some of these now will minimize the time you have to spend then. Personally, I won't worry about the home runs whatsoever.
In theory, if you keep your mind on all of the above, you can have all but 3 or 4 trophies after completing your season, which we will get in a moment. Ja. Vi kör. Försöker bara... Försöker spela och vinna helt enkelt. Vill ha ungefär 50% win rate at season end. Play ball. Strike. Ah, vad hände där då? Jag fick någon retro unlocked. Borde jag ju få en trophy. Nej, gick ju rakt på mig. And was struck out. Där. Och jag fick in en i alla fall. Men jag förstod att jag hade retro unlocked. Se om jag får trofin efter matchens slut. Ja. Ofta. Höll på att ta poäng där. Jäklarna. Väldigt långt ut, hörru du. Ja. Skulle jag inte ha slagit, han kastade det långt ut på alla. Men... Out.
Strike. Ja. Jag försöker lära mig sen när den går på mig så att jag inte slår då. Det var. Det var dåligt. Ja, ja. Det var jag som stod. Jag var varför var kvar. Den där det var mitt fel. Tänkte inte på att vara en ute på field. Foul ball. A double play. Tjena dig, det är kul. Jajamän. Och baseball av allt också. Ja, jag lär mig lite nytt i alla fall. Jag kan ingenting om baseball, men nu har jag lärt mig massa nytt. Det är trevligt. Allt väl med dig? Strike.
Oj, jaha. Är det någon... Är det semester eller är det... Någon jobb eller någonting? Pleasure or business? Byta pitcher nästa gång. Vad är dandy? Jag tror inte jag vill ha det, men vad är det för något? Trevligt med semester. Reser du själv eller reser du med något sällskap? Näst klon. Jaha. Nej, jag behöver ingenting. Tack ändå. Ja, just det. Rakt i. Okej. Spännande. Det är trevligt. Nu måste jag komma ihåg att de har en ute också. Till baserna. Double play. Out.
Ofta. Ja, alltså, spelet har ingen platinum, men jag satsar på att ta alla trophies i spelet. Så ja, man kan säga att jag satsar på att ta platinum. Jag vet inte vad det är för någonting. Så nej, jag har inte fått platinum med det. Förlust. Jaha. Ja, jag tror jag... Nej, det var nog rätt stavet, men... Jag tror jag har hört talas om spelet. Det finns jättemånga enkla spel. Men det där är väl ett av dem, helt klart. Men nej, det har jag inte... Just det enkla spelet har jag inte spelat. Men jag har spelat massa andra enkla spel. Spelade några enkla spel igår innan jag började på här. Tog typ allt mellan 3 och 5 minuter nå platinum. Men vad gör du? Det var värdelöst. Ja, just det, de har en... Men hallå? En double play. Jävlar fan. Strike.
Strike out. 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 Damn it. Strike. Yeah, it was born. Där var jag ute. Nu inte har slagit. Var det där? Jag måste lära mig att trycka rätt knappar. Home run, dessutom. Leder med 3-0. Vilken... En till första i alla fall. Andra. Strike out. Strike.
Strike. Strike out. Strike. Strike. Foul ball. Ball. Strikeout. Ah, yeah. That's out of here. Poäng i alla fall. Out. Han nådde den. Jag trodde att den skulle smita iväg, smita mellan. Nu är vi nog första. Nej, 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 nej. Du kunde ha hoppat upp och tagit den där. It's out of here. Men det är ju... Den är ute. Många poäng. Jag trodde att den skulle smita mellan. Bra, två. Out. Out. Strike. Foul ball. Foul ball. Strike out. Save. Visst de har en... Åtta. Out.
safety. Out. Jag lyckades få ett poäng där också. Foul. Foul ball. Double play. Double play. Försöker få home run med pitchen, men out. Ser mörkt ut där. Måste sätta många många poäng. First eller vad? Out. Kasta fel. Okej. Foul ball. Strike. Out. Out. Strike. Jag vet inte ens varför jag försökte där.
Strikeout. Tänk när jag låter bli. Ball. Foul ball. Strike. Den var också ball om jag hade inte velat. Ser vi på trophy? Jag har ju den här. Jag har ju fått gjort 5 challenges nu. Och inte trofé. Jag är nog beredd att klassa den som buggad då. Den trofén. Vad hette, vad var det vårt? San Francisco. Nej, inte San Francisco. Vad hette vårt lag? Washington Nationals. Nu måste vara NL East då. Nationals. Ja, vi har retro. Kolla så att vi har 5 sen. En bas i alla fall. Alltså det är kortare sträcka där uppe, för det känns som där hinner de snabbt. Baseball field size.
kan få se en ordentlig bild. Det är 60 feet till pitchen, 90 feet. Till så kan det verka ska vara 90 feet i en perfekt triangel. Infill must be a square that is 90 feet on each side. Okej, så den är lika lång. Det känns inte som så. Det känns som att den tar en evighet på sig. Springa till första vasen. Out. 90 feet. 27,4 meter. Double play. Strike. Man. Jag har gjort en double. Home run. That's out of here. Hade jag gjort en double play innan hade det varit 0-0 fortfarande. Sure. Out.
Så ja. Jag var på gränsen. Ja. Inte en grand slam tyvärr, men... Two in a row. Out. Strike. Strike. Safe. Out. You're safe. Strike. Out. Han var ju längst bort, vi hade nog kunnat hinna till tredje. Vad var det där? Så ja. Strike.
Strike. Det slog jag. Strike out. Strike. Den var ju på mig. Strike. Den var också på mig. Ball. Ja, just det. Sen står och tittar på bollen en halv minut innan du plockar upp den. Jag har på många bollar. Just det, man kan springa på dem också. Borde bli bas i det. Double play. Där kunde jag ropat in en kille där. Väldigt nära mig nu. Out.
Jag måste toucha han med. Jag tror att jag... Ja, det gick bra ändå. Ja, ah, just det, var pitchen jag skulle ha. Första vinst. H1138K, jag har ingen aning om det. Vi fortsätter. Kastade fel. Ja, det gick bra. Ball. Out. Mm.
Hoppa, ta-da-da, ta-da. Strike! Stod och sov. Out! En chans att ta poäng. Foul ball. Strike. Ja, det var dessutom, jag glömde att det var pitchen, inte för att jag hade gjort så mycket på den där bollen. Men jag måste tänka på att det är pitch. Tjena Empress! Läget. Härligt, jag har faktiskt förbeställt pizza jag har med. Till klockan 18 har jag sagt. Se om vilken tid den dyker upp. Vad blir det för pizza då? Det är egen pizza. Nice. Det var ett tag sedan jag gjorde. Vad blir det på den? Jo, men spelet är enkelt upplägg, men det är ändå bra tycker jag. Speciellt för mig som inte kan baseball.
Så jag tyckte det var riktigt bra hur det är gjort. Det finns inte så många inställningar. Jag kan inte göra så mycket fel. Det är liksom slå boll, kasta boll. Som finns ost, salami, ost. Ost, ost. Mozzarella, ost. Fyra sorters ost. Han var väldigt nära kropp, hörru du. Det var okej då. Ost, knycka, ost, champagne, ost. Men gick det inte alls. Det där blir en out. Rakt i handsken. Jag har beställt den med parmaskinka idag. Ser du hur det går? Oj, nu är vi... Nu har vi en trött. Vi byter pitcher nästa gång. Jag var trött. En trött! Ja, han fångar den. Men jag är rädd att en trofé är buggad. Jag tror att den 5 challenge trofén är buggad. För jag har låst upp den med det här laget nyss, men jag fick ingen trofé. Och testa mer sen. Jag ser inte, det är ingen annan som har trofén heller, så det gör ju också att man blir fundersam. Men jag får väl testa för typ låsa upp en sjätte eller vad man ska säga. Oj, jag kastar helt fel. Vi byta pitcher, sa jag. Spelet har ingen platinum. Det är så gammalt spel. Och digitalt only. Men du, nu står jag dagdrömmer igen. Så att... Kanske får räkna bort det guldtrofin som jag kanske får räkna bort. Jag tappade, var det 4 poäng där? 3. Planer för helgen då.
måste... Ja, absolut. Lycka till. Där ja. Det var ju långt det var. Så där ja. Så chanser lite. Foul ball. Strike. Nej. Out. All right. Trevligt ändå. Jag måste bli bättre på att säga vart bollen ska gå. Ofta jag tänker att den ska gå åt ett håll, men så blir det ett helt annat. Ja, jag måste göra 7 poäng. Det går rakt i handske. Ja, där har vi då. En ute på bas. Handske. Loss.
Foul ball. Nästan 100. Double play. What? Hur är det där? Det där blir någon bas i alla fall. Om det där misstaget. En pitcher på inga bra hits. Out.
strike. Out. Jag gjorde att jag tog mig till bas i alla fall. Tackar för. Rakt i handske. Hundra. Marlins Park. Ball. Strike. Strike. Strike out. Strike. Strike. Strike out. Ball. Strike. Out. Strike. Ball. Out. Vilket jäkla tag. Plocka upp bollen. Det är dags att byta ut den. Också ut. On base i alla fall. Jäklar. Den där hade jag inte behövt slå på. Yo.
Har du någon helg? Eller jobbar du helgen? Allt är bra här. Jag har varit lat och beställt hem pizza. Vänta på den. Eller ja, jag har beställt hem den till klockan 18, så det är en timme kvar. Ledig helg, härligt. Har du något planerat? Ska du bara chilla, relaxa? Ananas. Pizza. Inte jobba. Nej, det låter som en god idé. Ja, snyggt. En grand slam hade varit av pitchen hade varit hur snyggt som helst. Ser de en double play istället då? I chans till en grand slam där. Jaha, är du inne? Jag har själv inte spelat dem, men jag känner ju till dem mycket väl. Det har ju några timmar där då. Lyckades ta poäng i sista. Ja, jag har hört det också. Gillar det Sepp? Nu är det baseball här. Sega. Jaha. Nej, jag ska trycka fel. Ja. Så. Sådär, bang. Ball. Strike.
You're safe. Ja, du, jag har samma fundering. Ball. När man gick i mellanstadiet så hade vi ju tävlingar att kasta med liten boll. Och jag fattade aldrig hur man kastade långt. Några kompisar kunde ju typ slänga bollen 60 meter, kändes som. Man var ju glad ifall när man tog sig över 10 meters sträcket själv, typ. Home run på det. Tappade totalt här på slutet. Totalt, nu måste jag ha 6 poäng här. Out. Nu är det tungt. Stor lost. Ifall jag går till exhibition. En, två, tre. Fyra. Fem. Jag har ju 5 retro. Three home runs with the same player. In 3 games. 5 hits with the same player. Hit a single, double, triple and home run. Score first in 12 consecutive games. Den borde man kunna save skummat sig till i alla fall. Get 3 extra base hits. The same. Player. Get 3 extra base hits. Vad det var foul eller vadå? Eller att de kastar på en.
get 2 home runs with the same player 3 times. We're not being down by 4 rounds. Score 4 runs in an extra inning. As the Twins get 2 consecutive shutouts. Vad är en shutout? Twelve RBIs with pitchers. Leave the starting pitcher in for 7 innings while allowing no runs and getting 9 strikeouts. Det här lät ju enkelt. 4 home runs i en säsong. Jag antar att de inte menar 4 homeruns i en samma match. Eller menar de det? Det var in a season game. Det är 4 homeruns i en match. A grand slam with a pinch hitter. LA Dodgers. Den känns ju doable i ett spel när man har chans för en grand slam. Ta in en pinch hitter och hoppas att man lyckas helt enkelt. Så var det någon här. Cincinnati. Cincinnati.
4 home runs i en match, alltså det, ja, så var det väl den på den här sidan som man kan save skumma sig igenom. Ja, exakt. Cleveland. Den kan vi. Score first. Det är bara att se till att scora först. Och sen spela klart matchen. Och sen spara. Annars så stänger man av och börjar om. Ja, vi har en dålig track record här i alla fall. Var det 5 förluster och en vinst? Eller var det 4? 4 förluster och en vinst kanske det var. Det går inte bra för vårat lag. Den var utanför. Först åkte den in till home run sen. Baten av. Snyggt. Denied. Strike.
You're safe. You're safe. Ball. Ball. Strike. Strike. Out. Strike. Strike. Strike out. Strike. Strike. De tog en poäng från oss. Hey. Ett poäng då. Well played. Strike. Ja, tackar för gratis poäng. Out.
Out. Strike. Strike. Strikeout. Inte. Out. Det är inte en double i alla fall. Innan poäng eller vad? I handsken. Ja. Bra runda. Ball. Det är dags att byta. Out. Ball. Strike. Run. Det är klart. Ja, han var ensam i alla fall, men onödigt. Men slå. Så ja. Intressant. Strike.
Drömmel. Så, tack. Rakt i handsken. Läng dig. Strike i alla fall också. Jaha, snyggt. Okay.
Okej, okay. Hängde sig spelet eller någonting? Någonting verkar inte riktigt vara bra i alla fall. Okej, okay, jag kan inte ens trycka the PlayStation button. Press the power button. Och så låter det låta dit. Orden. It does not like me. Och den som har gjort det mesta i det här spelet har gjort allt utom 5 R.B.I. challenges. Vi gör om det här. Vi laddar upp en backup save into the cloud. Just in case something går trasigt.
Ja, vi hinner väl köra en match till då. Innan maten är här. Ja, just det. I forgot. So. Season from season. Se hur det går. Nej, jag är bort med. Ja, gick bra. Det gick bra. Åtta. Där då.
trodde det där skulle vara min femte. Tydligen inte. Men ni är så sega för att springa. Långt utanför. Jag ska aldrig slå ut på den. Ah, nice. Jag är rädd att jag skulle få poäng där, men... han inte springa in. Connected from the access point. Sign in. Hmm.
Jag har kastat direkt dit. Men allvarligt. Missa bollen. Jag kanske ska byta pitcher för att få fjärde inningen. Jag är dålig på det. Maten är här. Strike. See. Det skulle vara så skönt om vi lyckas vinna by Mercy Rule. Ja, vi lyckas. Grand Slam dessutom. Det där borde varit... Slam Master. Jag vart inte jag vinna by Mercy Rule då. Sandlot Pro. Ja, exakt, det är Mercy Rule. Win Mercy Rule winner. Och då tar vi och äter middag. Tre, fyra har vi i tre vinster, fyra förluster. Men vi pausar här. Jag tror jag kommer tillbaka efter maten. Jag får se hur jag... Jag känner för att fortsätta spela lite till. Har jag spelat en hel del på sistone. Men steg ett är äta och se lite serier Netflix. I alla fall. Så får vi se hur jag gör. Om inte annat får ni ha en bra helg. Troligtvis kommer jag tillbaka. Men utifallat. Ciao.